Efter skilsmässan blev 52-åriga Maria Lundqvist kär i 31-åriga Kristoffer Hellström. För Malou von Sivers berättar skådespelaren om hur hon och pojkvännen hanterar åldersskillnaden. Efter skilsmässan blev 52-åriga Maria Lundqvist kär i 31-åriga Kristoffer Hellström. För Malou von Sivers berättar skådespelaren om hur hon och pojkvännen hanterar åldersskillnaden. Hon menar att kärlek inte har med ålder att göra utan att det istället handlar om kemi, humor och hur man förhåller sig till varandra. Maria berättar att hon och Kristoffer ofta funderar över åldersskillnaden och att hon är rädd att han ska lämna henne för att han är så pass mycket yngre. Men hon säger också att de är medvetna att de kommer från olika tider från sina tidigare liv och att de nu är kärare än någonsin.